ja och nej. Panelen får inte säga ja, inte nej, inte tveka, för då låter det så här. Och ni är lika borta som de nervtrådar som förbinder ryggraden på, med hjärnan på Silvio Berlusconi. Gillar du Berlusconi? Om jag gör det? Ja, ja, jag frågar dig. Jag trodde du frågade Kristoffer. Ja, men du frågar dig. Är det okej? Okay, inte så värst. Får jag säga Jossan? Det kan du göra. Det kan jag. Det kan du göra. Det gör bra. Det går jättebra. Det går underbart bra. Gud, vad du upprepar det hela tycker tiden. Tycker du också? Jag tycker att du upprepar det ska hela tiden. Ska jag fråga Kristoffer, tycker du? Fråga honom. Gillar du Berlusconi? Det gör jag inte. Det verkar som att du gör det. Du har rätt så radikala åsikter. Hur kan du säga att jag gillar Berlusconi? Det frågar jag dig. Du liknar honom lite grann. Det finns ingenting i mitt uppenbarelse som påminner ens lite om Berlusconi. Jo, det tycker jag. Är Silvio Berlusconi helt slut i huvudet eller så? Vad säger du? Det mesta tyder ju på det. Tycker du att han är det? Jag tycker absolut att han är det. Tycker du att han är det, Henrik? Jag tycker att han har en hel del att komma med. Om du var italienare skulle du skämmas. Du tycker, alltså du gillar honom? Han står för mycket av de värden jag tycker om. Camping är kul till exempel. Vi byter ämne, känner jag. Färjestad vann i hockey-SM. Gjorde de? Mm. Känner du till det? Det känner jag inte till. Vet du vad hockey är? Det är väl när man spelar med klubba på is. Ja, just det. Inte fotboll utan det andra. Ja, exakt. Men det kan ju vara band. Du vet vad bandy är? Bandy är väl ungefär samma sak fast inte på is. Ni bandy är på is. Ja, men om det... Ja, men jag tänker jag fick det där, Jossan. Åkte ut på ett ja. Härligt. Färjestad, du måste vara glad för det. Du bor i Karlstad. Mm, det gör jag inte i sig, men tack ändå. Bor inte du i Karlstad? Nej, jag bor inte i Karlstad. Nej, jag bor inte i Karlstad. Åker... Fan! Vi har faktiskt så, det är inte slut ända, för att vi har de här två som ska kriga mot varandra också. Vi ska prata om Annika Östberg, vet du om det är, sa han. Jag vet om Annika Östberg. Känner du till Annika Östberg, Henrik? Hon har varit hemma hos mig flera gånger. Har Annika varit hemma hos dig? Det är min grannfru. Nej, men hon har ju varit i USA 28 år. Då får jag backa på den punkten. Ja. Var det någonsin likadan? Tror du på att Annika Östberg varit hemma hos honom? Jag tror inte på att någon kvinna varit hemma hos honom. Är det så alltså? Men om du säger att hon var hemma hos dig så måste hon ha bott hos dig i smyg, eller så? Hon har kommit in till mig, ja. Och vi har så att säga sagt glad påsk till varandra på ett lite speciellt sätt. När var detta? I det här året? Eller? Det här året och kommande året kommer jag också hon in i köksvägen så att säga. Är det så? Ja, hon... Ja! Soran Ismail vann till slut.